Tjena tjena, Pia Burman här. Pianobus 2, låt nummer 43 som heter Tomtarnas jul natt och det är sidan 48. Var ska vi börja? Jo, vi ska börja på tonen C och tredje finger här. Så här. 3, 4. Så sträcker du tummen där. Tummen nu, lillfinger. 1, 2, 3. Fyr, byt finger till trean. Och ett sist här. Flytta dit upp lillfinger. 1, 2, 3. Fyr trean här på C. Och så har vi vänster hand. Och då börjar vi med tvåan och fyran så här. Det tärsar. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, E, D, C och B. 1 och 3. Ram, pam, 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 pam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Pam, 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 pam. Tummen nu. Så var hela grejen då. Kolla här nu. Då har du ettan där och trean där. Och så trean där. Hela grejen. Nu får du träna på det här långsamt och så ökar du tempo sakta men säkert. God jul! Tomtarnas julnatt! Hej då!